Vad fan är det? Det är en stor fisk, gumman. Yo, what up, och välkommen till en ny video. Idag ska vi faktiskt dyka i ett hav, är det tänkt. Jag vet inte riktigt om det finns grejer där. Jag har ingen aning om hur det ser ut. Jag har ingen aning om någonting. Om det låter så är det för att de bygger överallt. Så vi ska åka dit nu. Jag har redan våtdräkten på mig. Sitter i en stol på balkongen för det är riktigt varmt. Vi har skaffat en ny kamera. En GoPro Hero Black 5. Förhoppningsvis så får vi väldigt bra material helt enkelt. Jag hoppas den är mycket bättre än den förra vi hade. Men vi får helt enkelt se, för jag har inte testat den. Så det kommer bli skitkul. Så om ni gillar den här videon och vill att jag ska åka dit som vi ska nu igen, så ge den en fet tumme upp. Och tack så fan för 4000 prenumeranter. Det är skitkul verkligen. Och jag vet inte hur jag ska kunna tacka er på något sätt verkligen, förutom att säga tack nu här. Så tusen tack till alla er som har tryckt på prenumerera-knappen. Så att du tryckt på prenumerera, så får du jättegärna göra det. Så jag tycker jag slutar babbla nu, och så tycker jag bara att vi kör helt enkelt. Se om vi kan hitta någonting riktigt tufft i vattnet. Sådär ja, hallå. Nu är vi, vänta lite. Nu är vi, så nu ska vi se om vi kan hitta någonting. Se om man kan se någonting under vattnet för den delen med. Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now. Yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now. Leave me on my own. I got a chance to break now. Here I fucking go. Take control of fate now. I control my flow. And I know that I'll be great. How I'm putting on a show. I know that I'ma stay loud. Drowning out the nose. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Hate me. And you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch in pasties. And you can't save me. No, I ain't lazy. No, but society has me going so crazy. Don't blame me. No, my mind's hazy. Yo, and I'm sick of me feeling this way daily. Dubbelt upp. Så hon ska fiska medan jag snorklar. Och jag måste säga att jag är lite skeptisk och lite rädd. För att det här känns inte så säkert. Va? Nej, vi kör. Låt mig klä på mig och så hoppar vi ner. Eller försöker. Ja, jävlar du. Havet är fan det varmt alltså. Oh, my God. Vad ges för att Evelina? Åh, vad fint! Åh, vad fint i första platt fisk! Åh, vad fan är det? Det är en stor fisk, gumman! Du, fisk! Jag vet, en näbbgädda. Du fick den i svansen. Oj jävlar. Oj jävlar. Ja, är du glad nu? Du fick din första fisk. Ja, jag är glad. Jag skulle bara ta på mig tröja. Ja, det var ju sjukt. Ja. Nej, vi sitter väl ett tag till här då. Jag har en till fisk. Du har en till fisk, vad är den? Jag ser inte den. Där! Nej! Det var en fin fisk. Den var typ blå.
ser, det ser ut som en liten haj. Vad har du för jävla fisketur idag? Jag har en vildfisk. Ja, men du får ju se till att få upp dem. Sådär ja, då har jag simmat klart för idag. Alltså det var väldigt fint här, men väldigt läskigt. Och det kan vara någonting på skärmen, ser det ut som. Jag kan inte ta bort det heller riktigt. Men i alla fall, så nu sitter jag. Så nu sitter jag och fiskar. I alla fall, hoppas att jag får någonting. Så ja. Ni får ha det skitbra i alla fall och glöm inte bort att gilla videon. Och ja, jag vet, den här videon blir jättekonstig. Hittade ett örnhänge, en kalsong, ett på boxers och det var allt. Så nej, det var inte en bra dykvideo helt enkelt. Men så blir det ibland. Ni får i alla fall ha det skitbra tills nästa gång och så ses vi i nästa video. Peace out! I think back to all the better days when I used to be young and free. I remember her like it was yesterday. She was so beautiful to me. In my mind sometimes I'll run away to this time back in history. She reminds me of